Nu gör vi så montera spotlight på tak med enkla sätt. Vi behöver inte sänka tak. Man kan sätta takpanelen en gång och sen stämma först. Man mäter hur lång mellanrum lampor och stämma hur många lampor. Sen akta takstol. Om man borrar upp på takstol är det inte bra. Man måste akta det. Man ser takstol här. Ser det, takstol är det här. Man kan inte borra här. Då man kan stämma här. Börja en lampa här.